Nu ska vi lasta ett fordon som vi säger att vi ska ha 16 ton på, så ska jag visa enkelt hur avtippningen går till. Vi kan göra en nollning utav åben först. Ser ni här att nu höjer jag, så får jag en vågsymbol och 0,0. När vi har fått det, då är det klart för oss att göra en första vägning. Och då, i det här läget då, så säger vi att vi ska göra en bil på 16 ton. Och då såg vi här att vi fick en etta här nu, en skopa. Då tar vi bort den. Har vi gjort det, nu har allting nollat. Vägen vi har här, så har vi 11,2 ton, ser vi. Då tömmer vi det på bilen. Då ser vi här nu på vågdisplayen att vi har 11,2 ton. Och i det här läget då, för, så ska vi ha för att komma upp till 16 då, så ska vi ha 4,8 ton. Då tar vi en liten skopa till. Och så väger vi. Så ser vi här att det är 20,4. Det innebär ju att vi har 4,4 ton för mycket. Då, i och med att vi hade ställt in den här på auto, så ser vi här att nu räknar vi ner. Så sänker vi ner. Så tar vi bort den sista skopan vi gjorde. Gör vi en vägning till. Då ser vi här att vi fick 14,3. Alltså tömde jag av lite för mycket. Tömmer vi det på bilen. Måste vi ha en liten bit till, 1,3 ton. Väger vi det, då ser vi att vi har 3 ton för mycket. Gör vi en ny urtömning. Så, vi sänker ner, vi tar bort den sista skopan, så gör vi en ny vägning. Exakt 16 ton. Tömmer vi det här på bilen. Bilen har fått sina 16 ton. Vill jag lagra det, så trycker jag på lagringsknappen och då kommer noll upp tillbaka igen.